Uh, vi ska ta några exempel nu då. Eh, Lös kohonen så har vi Z upphöjt till två och därmed tjugo är lika med elva. Eh, ni kommer att märka att eh, när man pratar om komplexa tal så är det där man Z. Eh, när man pratar oftast är det eh, pratar man om reella tal så pratar man X, A, V, C och sådana. Men det är jätteviktigt att ni man måste veta det. Så att uh, även beteckningen kan, uh, kan avgöra vad vi pratar om. Så z i kvadrat är lika med negativ nio. Då tar vi rutan ur av den. Rutan ur av den. Så har vi z är lika med plus minus positiv negativ Rutan ur 9 multiplicerar med i upphettat till 2, alltså negativ 1 är i upphettat till 2. Så har vi Z: är lika med positiv negativ 3i. Z: är lika med 3i. Z: är lika med negativ 3i. E, vi har sagt att Z: är lika med A plus be, alltså A är delen. och B B är det eh, imaginärdelen Men om det bara B som finns, till exempel 3 här är, och negativ 3 är B. Och då har vi eh, 0 som är realdelen Då hittar vi i komplexa talplanet, så hittar vi i den här. Det kan hända också att i komplexa talplanet har vi ingen, eh, ingen B. Alltså bara realdelen då. Då pratar vi om reella så hittar vi bara det här. Då. Eh, det var lite parentes där. Har vi B så har vi 2Z upphittad och Z inte 7 upphittad till 2. Adära med 8, 7, 8Z. Sätt det här 40. Sätt det med 40. Eller negativ 40, 40. Den här är 0. Eh, om vi dividerar allt med 2. Didar vi allt med 2. Så har vi setta och till 2. Adärar med 4 setta en liknande negativ 20. Och då har vi eh, kvadratkomplettering där vi adärar med 4. Dividerar med 2 i kvadrat. Så adärar vi också med 4 dividerat med 2 i kvadrat. Så har vi zeta adärar med 2. Parentes i kvadrat är lika med negativ 20. Är därmed 4. Eh, 4, eh, 4 dividerat med 2 är 2. Och på till 2 är 4. Så har vi om vi tar roten ur till båda nu då. så har vi z. Därmed 2. Sätter det här med 2. Är lika med negativ 2 plus minus roten ur. Då blir det negativ 16. Och negativ 16 vet vi redan. Z är lika med negativ 2 plus minus rutan ur 16i i kvadrat. Z1 är lika med negativ 2 plus. Rutan ur 16 är 4i i, i uppe till 2, rutan ur av den är i. Z2 har vi negativ två, så träder fyra i. Det var den. Så har vi två konjugater som vi har sagt plus och minus. Så lycka till. Det är nya begrepp som ni har fått. Ähm, åtminstone andragradsekvation har ni haft redan i ettan men komplexa tal är ni för er. Så lycka till. Äh, Läs uppgifterna. Om ni tycker att det är för jobbigt, men prova att lösa först ni tittar på mina videoklipp då om uppgifterna. Ha det gott!